Och jag förflyttar mig vidare här i studion i Nyhetsmorgon söndag. Hej Amy. Hej. Hur är läget? Det är bra. Det är jätteroligt att ha dig här. Det är roligt att vara här. Mm. Jag har hört hur du har repat här på morgonen och det lät ju fantastiskt bra. Tack. Så berättade jag tidigare att du jämförs ofta med Carola. Kanske för att du är så ung, precis som hon var när hon slog igenom. Hur känns det att bli jämförd med Carola? Hon är ju en ikon i Sverige. Det är jätteroligt. Mm. Har du haft henne som idol? Inte riktigt idol, men jag tycker hon är väldigt duktig. Mm. Ja, hon är ju extremt duktig. Mm. Jag hade henne som idol när jag var liten. Affischer över hela flickrummet. Och så grät jag när hon framträdde. Ja. Lite så är det ju för dig idag. Du är ju idol för väldigt många unga tjejer. Hur hanterar man det? Så det är bara jättekul. Det har alltid varit en dröm att, att folk ska gilla min musik och sådär. Så jag är jätteglad att det är så många som gillar den. Blir du inte lite så här kaxig ibland att du tänker, ja men du vet, att du lyfter lite grann från marken och känner dig så här osårbar nästan? Nej, kaxig blir jag inte. Jag tycker bara det är väldigt roligt. Mm. Hör du, jag har en jätterolig nyhet till dig faktiskt. Okej. Okay. Jag har fått den stora äran nämligen att berätta för dig att din andra skiva som kommer ut nu på onsdag, är det va? Mm. Den har redan sålt guld. Ja, va? Ja. Visst är det otroligt? Vad kul! Så här är din guldskiva helt enkelt. Åh, vad roligt. Visst är det roligt? Jag tycker att det är roligt att jag får den stora äran att berätta det för dig. Åh, vad kul. Ja. Ska vi visa hur den ser ut? Ja. Så här ser det ut när man får en guldskiva. Förstår ni? Och då ser man här Still Me, Still Now, som den nya skivan heter då. Men är det inte helt otroligt att vara 14 år, släppa sin andra skiva och redan ha sålt guld och skivan har inte ens kommit till butiken? Jo, det är jätteroligt. Jag tror det inte. Du vet, vet du hur många man måste sälja för att få guldskiva? 30 000 tror jag. Ja, det är jättemycket. Och jag vet att det här var så roligt för det var alltså en överraskning. Och din pappa som står där ute i kulisserna, han måste ju vara alldeles till sig i trasorna. Eller hur? Tror du inte det? Jag hade jättesvårt att hålla mig hela morgonen när han sprungit omkring här. Och jag hade så svårt att hålla mig från att säga någonting till honom. Hörru du, vad heter det? Du ska ju framföra ett par låtar den här morgonen. Ja. Från din nya skiva. Mm. Och om du funderar lite kring din första skiva och den här. Mm. Vad tycker du själv är skillnaden? Vad är det som har hänt med dig under den här tiden? Det är lite svårt att se vad som har hänt med en själv. För att man är med sig själv hela tiden. Men skillnaden på albumet är, det är nya låtar såklart. Mm. Det är väldigt mycket glad musik och det är fortfarande popmusik. Mm. Så det är ju nya låtar och ny musik och sådär. Så. Men det är fortfarande pop för det är det jag älskar att sjunga. Mm. Jag har kollat lite på ditt promotionschema också. Alltså vad du gör då för att sprida budskapet om din nya skiva. Och det är väldigt, väldigt mycket. Du gör ju, nu framöver här så kommer du göra i princip varenda radioprogram och varenda tv-program som finns i landet. Hur hinner du med skolan och kompisarna och sånt där? Det jag har gjort, alltså promotion man säger, det är 2 dagar. Det har varit förra veckan och så på onsdagen denna veckan. Och sen så alltså har det varit... Alltså det har inte varit så mycket. Det har liksom mest varit, man gör ganska mycket på en dag. Kanske 8 intervjuer eller någonting. Och så gör man mycket på den dagen. Sen så går man tillbaka till skolan så jag är bara ledig. Alltså 2 dagar nu för promotion. Och sen så är det ganska... Alltså det som tar mest tid är julkalendern och så som jag är med. Just det som du gör till i år. Mm. Men hur, alltså finns det någon gång som du känner så här, nej det här var rätt tråkigt, nu orkar jag inte mer, nu vill jag bara vara hemma? Eller är det lika roligt hela tiden? Det är jättekul. Jag gör inte så ofta heller. Så jag gör ju, eftersom att jag går i skolan, så det är inte som ett heltidsjobb om man säger så. Så jag gör ju liksom grejer på helger och ibland gör jag ingenting på 2-3 veckor. Och så, här, så det är ganska så här uppdelat. Hanterbart i alla fall. Mm. Vad hoppas du på om du får drömma fritt? Du behöver inte alls begränsa dig för nu är det bara fantasier och drömmar. Vad vill du ha av din framtid? Jag har inte tänkt så mycket på framtiden för jag brukar mest tänka på vad jag ska göra liksom några dagar eller sådär. Så om jag skulle tänka, just nu är jag jättenöjd så som det går i Sverige för det har varit jättekul och jag är verkligen jättetacksam att det har gått så bra. Och ja, jag vet inte vad jag får drömma. Det skulle vara kul sen för man fick uppträda utomlands och sådär. Men det är ju längre fram för just nu så är det Sverige som gäller. Mm. Vi får se, vi kommer följa dig. Och framförallt så ska vi lyssna på dig nu. Vad är det för låt du ska sjunga för oss? Min nya singel som heter Don't Cry Hard. Ja, bra. Tack så jättemycket för att du är här den här morgonen. Jag tar din guldskiva, håller i den bara tills du har sjungit klart. Så ska jag lämna er här. Ja, den försvann där. Så, lycka till!